Katarina Ewerlöf om relationen till Peter Haber idag, efter tomten är far till alla barnen. Katarina Ewerlöf och Peter Haber är två av stjärnorna från klassiken Tomten är far till alla barnen. Nu berättar Katarina om hur relationen ser ut idag, 24 år efter filmpremiären. När julskinkan är uppäten och julklapparna upppackade är det dags att sätta sig framför tvn och slå på Tomten är far till alla barnen. En klassiker som sänds årligen på julaftonskvällen. I huvudrollerna hittar vi bland annat Peter Haber, Katarina Ewerlöf, Anders Ekborg, Dan Ekborg och Leif André. Jag ser tillbaka på den inspelningen med glädje för den var så jävla rolig. Samtidigt så var den så jävla tung, man fick ta för sig, det var mycket viljor, har Leif tidigare sagt i en intervju med Hänt. Katarina Ewerlöfs relation till Peter Haber idag, 24 år efter tomten är far till alla barnen. Vid tillfället berättade Leif även att flera av skådespelarna har en god relation till varandra även idag. Och nyligen hamnade Hänt på en premiär där både Katarina Ewerlöf och Peter Haber befann sig. Det är alltid några kollegor som är ute på buss, säger Katarina till Hänt när Peters namn kommer på tal. Ska du hälsa på honom där inne? Det lär väl bli. Vidare berättar Katarina att filmen ständigt kommer på tal under julsäsongen, vilket hon förstår. Jag brukar se det som en terapifilm för svenska folket. Så illa har inte vi det, tror jag många säger hon. Katarina Ewerlöfs favoritscen från julklassiken. Katarina har även berättat om minnena från filmen i en intervju med Aftonbladet. Där fick hon frågan gällande om hon har någon favoritscen varpå hon svarade. Ja, det är nog crescendot när Peter Haber misshandlar tomten och spelar piano med hans näsa. Den kommer alltid stå ut för mig, haha. Värre kan det väl inte bli, tänker man. Även om filmen blivit en klassiker för svenska folket menar Katarina att den egentligen aldrig ändrade något för hennes karriär. Jag var ju redan etablerad då. Så den gjorde ingen avgörande skillnad. Men visst är det en film som är kul att ha varit med i, säger hon till tidningen.